alltså det gäller ju att hitta ett läge eller en situation där man känner sig fri i huvudet. Ostörd. Man måste hitta en del av sig själv, en del av hjärnan som inte handlar om papper till deklarationen eller att man måste köpa en ny stekpanna, utan det är en känsligare del av sig själv, en där man är lite vildare och lite oförutsägbar, och det är inte så lätt att hitta. För min del så hittar jag det när jag går upp tidigt på morgonen. Jag kan, nu senast när jag skrev så gick jag upp 5. Man är fullständigt ostörd och tankarna är väldigt, väldigt klara. Andra hittar den där stämningen på ett café eller på en flygplats och så vidare. Men jag måste sitta för mig själv. Ett sätt att komma i någon slags stämning i huvudet är kanske att lyssna på musik eller titta på konst. För att just komma åt den där delen som inte är rationell och förnuftig. Det är den man måste hitta. Rent praktiskt så hittar jag en metod. Jag kan ju sätta mig framför datorn och börja skriva, så blir jag helt skrämd över liksom vidden av det hela. Och då har jag istället kommit på att använda sånt här skissblock. För då blir allting väldigt handfast och så. Och då kan jag sitta var som helst. Jag kan ta upp det här precis var som helst. Och då skriver jag scener. Och då kan jag liksom tänka i mitt huvud, jag har här en scen, och så vänder jag och så blir det nästa scen. Och då skriver jag en scen här väldigt så här schematiskt, att det här händer och så vidare. Och sen skriver jag in det på datorn och så börjar jag med pyntet som jag kallar det för. Och då ska det in ljud och dofter och färger, för det är det som är litteratur. Att man är där verkligen och känner någonting. Ja, man måste, om man vill skriva på allvar, så måste man ha en uppgörelse med sig själv, tror jag. Att man kan inte bli författare om man tänker sig en framtid som snäll och omtyckt. Därför att man riskerar sin omgivning. Oavsett om man skriver självbiografiskt eller utifrån sin fantasi. För man använder sig av sina erfarenheter. Människor känner igen sig. Man plockar repliker och ord som andra människor har använt och de blir sårade. Och det där får man ta på något vis. Och nu håller jag på att skriva en roman som är i alla fall till sin överbyggnad väldigt självbiografisk. Och den är ganska obehaglig för att den blir känslomässigt obehaglig, och jag är hemskt rädd för att såra olika människor. Framförallt min mamma, som är den sista jag vill såra i denna värld. Och då får man hitta något sätt. Och det jag har kommit fram till är detta, att man börjar med att ösa på precis det man vill säga och det man vill gestalta. Så rått och ärligt som möjligt, och sen får man på något sätt i efterhand när allting är klart tänka på om man vill göra något offer för mammas skull. Det bästa är ju att låta mamma läsa, för mamma kanske är tuffare än vad man tror. Oftast är det ju det. Är de ju det, de närmaste. Och istället får man en ovän på det mest oväntade håll som man inte alls hade räknat med. Som på något sätt känner sig träffad eller sårad. Och så som utesluter den ur ens liv. Så här är det att vara författare. Och försöka fånga ett liv. Då för det med sig obehagligheter. Och det får man försöka hantera på något vis. Att man tar de här riskerna.
Då tar man inga risker så blir man ingen bra författare, tror jag. Jag tror det är väldigt viktigt att man hittar ett umgänge, man hittar människor som vill liknande saker, som är läsande och skrivande. Och sen så peppar man varandra, man läser varandras texter. Och jag har läst vänners texter och vi läser väldigt ärligt och sanningsenligt, men snällt. Inte sänkande eller skälpande, men man säger liksom att det här fungerar inte. Och så här, stryk detta och gör om detta och så. Sen till slut lär man känna varandra. Så att nu har jag en kompis och jag vet liksom att... Jag brukar köpa ungefär 80% av vad hon säger. Och det andra tänker jag, det här är jag. Det här ska jag ha kvar. För att det här är min vision. Och jag tror att man måste komma fram till det där att... att man måste vara trogen sig själv. Och man ska inte sänka sina egna erfarenheter och sitt eget liv och inte tänka att ja, men det här jag har jobbat med är inte värt något och så. För att varje erfarenhet är en skatt om man kan hitta ord för det. Alltså den som idag kan skriva en bra roman om arbetslöshet har en guldtacka. Jag tror att det är viktigt att man inte skriver duktigt. Det har jag gjort lite för mycket. Att jag vill skriva rätt och fint och trevligt och vackert och sådär. Det där måste man komma förbi. Alltså hellre ösa på. Fånga det som kommer. Sen kan man gå in med grammatik och rättstavning sen. Men inte hämma sig från början. Där har jag gjort väldigt många misstag. Och sen ska man... Fortfarande kan det vara så att redaktörer säger liksom... De ändrar meningar så att de blir grammatiskt korrekta. Och då säger jag nej. Det här, jag vänder på den här meningen för att det är mitt språk. Och det här är min rytm. Rytmen är himla viktig. Nästan viktigare än innehållet, tycker jag. Att det finns ett hjärtslag i det man skriver. Att det finns ett beat på något vis. Det är otroligt viktigt för mig. Och ett sätt att testa sin text som är oslagbar, det är att läsa den högt. I en hög läsning för sig själv så ser man själv vilka meningar och vilka formuleringar som går bort. Som inte har där att göra, helt enkelt. Just de idéerna som man tänker att det här kommer ingen annan vara intresserad av än man själv. Det kommer visa sig vara ens absolut bästa idé. Det är nästan alltid så.